God morgon internet. Det händer konstiga saker på flygplatser i USA. Bland annat så står jag här med en sån här mekanisk tjur. Jag är alltså på en flygplats i USA. Jag är inte på rätt flygplats för det har varit strul med flyget, vilket gör att idag blir det en kort en sak idag. Jag hinner helt enkelt inte ladda upp en fullängd. Och så här är det. Jag måste hem till Sverige för på torsdag så är det panel på mediedagarna. Katarina och jag, vi ska inleda med en panel om ljud. Nyheter, ljud, storytelling, ljud, röstassistent, ljud, nya medier möter gamla medier, poddar, P3, skitspännande. Kommer förmodligen att sändas live på UR, om inte annat så i efterhand på UR, så jag skickar en länk så småningom. Men en sak idag då, jag hade tänkt att vi skulle prata om Instagram, för 8 år sedan så startade ju Kevin Systrom och Mark Krieg, de startade ju det bolaget, och 2 år senare blev de uppköpta av Facebook, och sen dess har alla egentligen undrat hur länge ska det här hålla, och nu håller det inte längre. Nu lämnar Mark och Kevin, och det är jättemycket snack och diskussioner om det här, men jag måste ge det som en hemläxa till dig. Du får helt enkelt läsa på själv allting som du kan om det här spännande bolaget och den utvecklingen. Vad kan vi lära oss av det? You'll figure it out. Och så ses vi på torsdag morgon igen då. Men nu är en sak idag. Hej så länge.